Hej, vill du bli samtalsterapeut? Vad spännande. Då ska du få uppleva lyckan med våra utbildningar. Jag heter Helene Nord och har utbildat samtalsterapeuter i 30 år. Men det här är något helt nytt. Det här är e-hälsa som vi lägger in i utbildningen. Så det är verkligen en bit som är riktigt, riktigt spännande. Vårt mål är att ta dig från där du är nu och till att du blir certifierad samtalsterapeut med e-hälsa. Och att du kan ta klienter varstans i världen ifrån, bara de har koppling till internet. Vi har 40 deltagare som går samtalsterapeututbildningen och det fylls dagligen på. Så välkommen du också! Den teknologiska utvecklingen har gått framåt och framförallt de sociala medierna, vilket gör det möjligt för dig att se filmer och läsa e-bok och göra övningar från vilken enhet som helst, om det är telefon eller padda eller dator. Och framförallt så kan du göra det på tid som passar dig själv. Jag är stolt att säga att vi är det enda utbildningsinstitutet på E-universitetet som utbildar i e-hälsa. Och du får filmer en gång i månaden och du får e-bok. Och du tränar redan från början i en triad tillsammans med två andra deltagare på månadens tema. E-hälsa innebär också en positiv förändring för dina klienter, för att dina klienter kommer att få filmer och e-bok, inte så avancerad som den du får, men en förenklad del som de tittar på och har förberett sig inför samtalet där ni har terapi via Skype. Många deltagare berättar dagligen hur mycket bättre de mår nu när de har tagit till sig de här verktygen även till sig själv. Även om det här är en yrkesutbildning. Så det tycker jag också är glädjande besked. De flesta deltagare som går är mitt i livet och vill prova något nytt, något spännande. Så välkommen du också! För att uppleva den här lyckan med våra utbildningar så ska du få en kostnadsfri webbkurs Skapa resultat i ditt liv nu. Där är en professionell del som handlar om hur du kan bygga ditt sociala varumärke genom de sociala medierna. Och sen är där en del som handlar om din egen personliga utveckling. Så till vilken mail vill du ha den här kostnadsfria webbkursen? Fyll i det och så ses vi ju snart. Det ska bli en stor glädje att få hjälpa till att skapa resultat i ditt liv. Så fyll i din mail så får du filmer och e-bok inom kort. Ha det så bra, vi ses snart igen. Lycka till, hej!